Äntligen. Åh, mina kuddar. Okej. Så det jag behöver säga till mina YouTube-tittare, det är ju... Ja. Hej och välkommen till julkalender 2017 med Pradip, bla bla bla, hela den biten. Sen säger jag om uppdatering för tävlingen att... något sånt här att... Jag vet att jag sa det var den 25:e jag skulle nämna vinnare. Men jag har hört att det är några som tänker att liksom typ filma alla tävlingar, så många som möjligt, så många som de kan samtidigt, och jag tänkte att de behöver lite mera tid. Så jag skjuter upp datumet för det här tävlingsavslutningsgrej tills lördag, alltså nu på lördag. Vad är det för datum då? 27 idag, onsdag, 28, 29, 30, onsdag, torsdag, fredag, lördag. Ja, det är 30, alltså till 30 december. Det är då jag kommer att säga tävlings... Ja, vad heter det? Tävlings... vinnare. Det blir bra. Exakt. Undrar om jag ska nämna alltså vinsten eller inte. Vinsten är ju för sig några hopp och jump som de kommer att få så här presentkort. Men jag tror att presentkortet funkar i hela Sverige. Jag vet inte, ja, i alla fall. Så hej, bla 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 bla, välkommen till klämmer 2017 med Pradip. Det här är uppdatering för tävlingar som vi har haft, eller utmaningar som vi har haft för julkalender 2017 med Pradip. Och ser hela det här med att folk vill säkert filma allting, och man kan filma allting och lägga upp det samtidigt också. Och den 30:e har vi den sista datumet för att lämna in. Nej, 29:e är egentligen sista datumet att lämna in, och 30:e säger jag vinnare. Just det. Sen kanske jag nämner om jump hopp tillfälle att de får presentkort på jump från mig som vinst. Eller kanske inte. Ja, jag ska ta mig an det här. Jag måste gå och käka.